Hej och välkomna till dag 6 på den här Annapurna Circle. Och vi ska börja dra oss nu. Så häng med. Bye bye. Bye bye. Thank you. Yeah, thank you. You're a little bit down, yeah? Oi. Okay, yeah, yeah. Yeah. 2 minutes down. Ja, så sagt, nu börjar vi. Idag ska vi väl försöka gå i 4 timmar ungefär. Det är något som heter Negval, tror jag heter. Så häng med. På dag 6 blir det väl. Jag har kommit upp lite i höjd. Det flåsar lite, men vi ska upp 2000 meter till. Men bara häng med. Ni kanske undrar vad boendet kostar. Det här boendet, om ni såg förra videon, så kom jag dit vid lunch. Jag tog en lunch där. Och sen så käkade jag även middag. Drack vatten, köpte en cola. Och sen käkade jag middag, eller frukost igen. Och det kostade mig 212 kronor. Ett dygn nästan. Så... det är ganska prisvärt. Väldigt prisvärt. Och här behöver jag inte betala för rummet. Här betalar jag bara för maten och det jag handlar. Sen köpte jag en del vatten också. Det är lite dyrt, men 212 kronor. Det tyckte jag var väldigt bra pris. Ja. Sen har jag bytt kamera. Min andra kamera funkar inte just nu, så byter till en annan GoPro. Det är en annan syn, det blir lite andra bilder med den här. Men nu kör vi! Då har vi precis klarat första gångbron. Ja, för dagen. Det är en hängbro. Jag säger alltid gångbro till det här. Jag vet inte varför jag vill säga gångbro, men det är en hängbro. Och gångbro. ja. Vi har ju gått en timme en val eller något. Och vi går igenom en barrskog. Så man påminner lite om något som man har sett förut runt världen. Men ja, vad ska man säga? Det är inte så jobbigt där, men jag tror vi ska
uppåt. Och uppåt. Vi börjar på 3200 idag tror jag. Eller, ja, tror jag det var det. Och vi ska upp till 3700 idag. Så, vi fortsätter vår resa mot toppen. Ja. Yeah, I'm alone, yeah. Thank you. Ja, då har vi tagit oss upp här till en liten by på nästan 3,7 meter upp. Den var ganska lång hike. Men nu är jag här och jag under mig en Coca-Cola och en vatten. Och hon var av en väldigt trevlig dam här uppe i bergen. Så, ja. Say hello. Hello. Welcome. Thank you. What is the name of the cafe? What is the name? Bim and Guest House. Bim and Guest House. Yeah. Bim and Bakery. Yeah. Yeah. Not a guest house, bakery. Oh, bakery. Okay, yeah. Thank you. Good day. Yeah, thank you. Ja, det var väl en lite mysig liten by vi har kommit in i. Och jag kollade precis upp på den högsta punkten i Vietnam nu igen. Jag var nog på 3100. Nu är vi uppe på 3700 nästan. Så lite större, lite högre upp är vi nu. Men den kolan satt fint. Men nu går vi vidare här. Åh. Häng med! Thank you.
tagit igenom den här byn. Och vi ska gå den vägen dit. Så ska vi typ runda det här berget. Så tror jag. Ja. Jo, det ser så ut på kartan och jag ser vägen långt i horisonten. Ni ser inte det. Men vi ska gå nu. Får se om jag går till nästa by och sover där. Eller om jag kämpar på till något som heter Manang. Manang är ju liksom egentligen den hubben där man ska gå, där man ska det som circles, den högsta punkten kommer efter Manang. Det ska vara en liten stad här uppe i bergen. Som jag ska upp till på 5400 kommer ju vara det högsta på den här Annapurna Circle. Men än så länge känns det bra. Man flåsar lite, så fort man börjar gå så flåsar man, sen vänjer man sig lite. Men ju högre upp man kommer, ju mer flåsar man. Men det går ganska bra. Så länge man inte får ont i huvudet så är jag glad. Och så länge inte magen ballar ur så är det lugnt. Men mot någonstans här uppe i bergen i Nepal. Lunchen har klarat, som ni såg, någon pasta och äggvariant. Men nu kör vi, jag tänkte faktiskt stanna här i natt, men jag tror jag ska pressa på till något som heter Manang som jag pratade om förut. Så vi kan ta två vilodagar i Manang innan vi ska gå upp mot de här 5400. Annars skulle det varit lite trevligt att bo här igen, men det blir lite, jag vet inte vad man gör. Man gör inte något på kvällarna nästan. Man bara ligger sig och sover. Nu är klockan 2 bara. Och det blir lite långtråkigt på kvällarna. Så jag tänkte att vi ska gå nu i några timmar istället. Ja. Och sen imorgon blir det chilla. Ska bara se så kommer det. Thank you.
Wow, jag kom inte rätt. Gick lite fel förut. Det var svårt att hitta de rödvita markeringarna efter lunch. Men nu har jag hittat rätt. Och vi är på väg mot Manang. Här kan man spela basket, om man vill. Mitt uppe i bergen. Kan vi köra lite basket? Vi är fortfarande i Manang än. Tror vi är braka. Något sitter det. Men här var ju basketplanen. Så om ni kommer hit så ta med er basketboll om ni är sugna. Man kanske kan låna om man bor på något av de här guesthousen. Det var random. Jag har sett några fotbollsplaner. Det finns en fotbollsplan där också. Men inte basket. Här har vi någon staty. Yes! Jag har tagit den till Manang nu. Som jag har pratat om i alla videos, tror jag. Och jag ska bo här. Jag vet inte om jag ska bo här, men jag ska gå in och kolla om jag ska bo här. Jag har inte bokat något. Jag fick en rekommendation av hon damen som jag köpte en cola av tidigare i videon. Den här videon blir väldigt lång. Nu ska vi se om det här lever upp till förväntningarna. Ser jag så ut? Så på utsidan. Sen här, och sen så kolla på Google. Fick jag också bra recensioner. Så önskar mig lycka till fast på ett rum. Annars ska jag gå någon annanstans. För det här, jag tror det här är den största byn i Anatolia Circle-området. Ja, vi ser. Jag fick ett rum, kostade ungefär 30-40 kronor om jag käkar här, och det kommer man ju göra. Och egen toa, västerhands toa. Det är toppen. Två sängar. Sen har jag utsikt här. Lite grann. Ja. Och sen filtar. Det blev en lång video med myran, men det var en lång dag också. Så tack för att ni har tittat. Jag ska ta 2 vilodagar här. Innan jag bestiger uppåt. Till det som är det jobbigaste. Så nu egentligen är de här, det är 6 videos här nu. Är liksom en del av den här Annapurna Circle. Imorgon, för er blir det imorgon tror jag. Eller... Men kanske nästa video beror på, jag kanske filmar en video när jag är här och vilar också. Annars blir det nästa video eller nästa kommande video. Då blir det en ny start på den här serien. Så till dess, ha det bra.
Och tack för att ni har tittat. Och hoppas ni har blivit lite inspirerade att våga åka ut själva och vandra i här. Det har gått väldigt bra till i alla fall till Malang. Det har inte varit några problem. Jag skulle inte behövt en guide här fram till nu. Jag har gått vilse en gång och då var 20 minuter, fick jag backtracka, så det har inte varit så farligt. Men nästa del av det vet jag inte. Det är ju beror lite på höjdsjuka. Men ja, vi säger så. Så ses vi ses imorgon för er. Och för mig också kanske. Ha det bra. Tummen upp.